Jaha. En skål i bröder som vilse vandra. En skål för livet som rullar här. Vi är väl lika så bra som andra. Ty andra är inte som de är. Ty andra köper sig etiketter och sätter på sig och tar en ton. Som om de vandrar på Judas slätter i smått profetisk inkarnation.